Ja, Robert Lindström står vi med här. Var är vi någonstans nu, Robert? Nu är vi uppe på polisens dressyr- och träningscenter i Göteborg, uppe i Roholt. Ja, och vad är det vi ska göra? Vi ska prova ett fasttagande och göra någon form av utvärdering angående din pulsfrekvens här. Det är riktigt. Och bakom oss står nu Pontus med en hund. Vad är det för hund? Det är en belgisk vallhund, en Malinois, som är precis intagen i tjänst. Som vi hoppas ska fungera. Och den är, hoppas jag. Är den välutbildad? Den är mycket välutbildad. En jättetrevlig hund. Ja, vi litar på det. Ja, nu har hon lite puls, tror jag. Det var nog lite värre än vad jag trodde faktiskt. Ja, den går uppåt pulsen. 90. Stanna, skicka hunden! Stilla!